och välkomna till Veckomagasinet. Vi befinner oss i valrörelsens slutspurt och en fråga som jag tycker har kommit lite i skymundan men som är otroligt viktig för hundratusentals svenskar, inte minst kvinnor, är pensionerna. Om detta ska jag nu tala med Bo Könberg som var den som ledde arbetet med pensionsreformen och Annika Kreutzer, privatekonomisk expert och ekonomijournalist. Välkomna. Tackar. Tycker ni att pensionsfrågan har kommit i skymundan i valrörelsen, Annika? Ja, som sådant. Men frågan är om det är en valrörelsefråga eftersom det är en, i botten en uppgörelse mellan fem partier, därav ett utanför alliansen också, Socialdemokraterna. Så att det är ju inte eller blockskiljande på samma sätt som många andra frågor. Och då kommer det väl kanske lite i skymundan. Jag ser inte heller att det är några stora akuta frågor i det hela just nu. Så att ja, det finns många andra frågor som är kanske hetare. Så samtidigt som partierna kanske inte har så stort intresse av att lyfta det här så är det ju en fråga som väcker otroligt mycket känslor hos folk. Varför är det så, Bo Könberg? Det är ju inget konstigt. Vi talar om ett par miljoner människor och deras försörjning de kommande 15-20 åren för dem. Så att det är klart att det alltid är en stor och viktig fråga i den meningen. Men annars håller jag väl med, Annika, att det är klart att i ett läge där det finns en uppgörelse mellan partier som svarar för 75-80% av riksdagen, där ingen av de fem verkar vilja ifrågasätta grunderna. De har kvar sina ståndpunkter. Socialdemokraterna är negativa till premiepensionen. Det var de för 20 år sedan också, men det ingick i uppgörelsen. Så är det väl inte så konstigt. Utan det konstiga är väl att vi i svensk politisk historia ju hade pensionsfrågan som den kanske allvarligaste trätofrågan under 50-60-talet. Med en folkomröstning, ett extra riksdagsval. Och sen genomfördes det då med en nedlagd röstmajoritet den gången. Sen har vi då... Det var en folkpartiröst, va? Det var folkpartist, ja. En folkpartist från Göteborg, heter Königsson, som lade ner sin röst och därför fick för systemet. Så att det var en jättekonflikthistoria mellan partierna. Och det lyckades vi då med uppgörelsen 94 ju ta bort, kan man säga. Och folk blir nästan konspiratoriska. De tycker att alla partierna på något sätt kom samman och det måste vara något lurt med det här nästan. Ja, ja. Så kan man oroa sig om man är på det humöret. Ja, ja. Men jag tycker väl närmast tvärtom. Alltså, pensionerna är ju så långsiktiga och så viktiga för folk så att de mår väl inte så bra om partierna ska ändra det där efter varje valen och sånt där, utan det är väl väldigt mycket bättre om man har en bred enighet om ett bra pensionssystem. Kan man tala om fattigpensionärer i Sverige? Ja, det kan man göra, men de är inte särskilt många. Jag gjorde utredning på det för 10 år sedan ungefär och då var det 10-12% och jag kan tänka mig att det har sjunkit något eftersom de som går in i pensionärslivet nu har generellt sett högre pensioner. De har ofta mer tjänstepension. Inte bara en allmänna pension utan mer av tjänstepension också. Men visst finns det grupper som har det väldigt knapert. Ofta är det äldre kvinnor, ensamstående som kanske inte har jobbat så mycket eller haft väldigt låglöneyrken som kanske tvingas från arbetsmarknaden tidigt av hälsoskäl, utslitna kroppar och liknande. Eller andra som har av någon anledning inte kunnat jobba. Mm. Var ni medvetna om de här, det här? Alltså, tänkte man sig de här nivåerna av fattigpensionärer? Ja, för det första talar jag inte om fattigpensionärer. Jag talar om garantipensionärer. Du tar, talar om, Och det är ju då så att säga, det hörs ju på namnet att det är den lägsta nivån, garantin. Det har man ju infört det. Utan vi ersatte ju den gamla folkpensionen med det vi nu kallar garantipensionssystemet och kom överens om nivån efter tag. Och nivån lyftes i det sammanhanget. Vi valde också att koppla det till inflationen så att priserna skulle... Stiger priserna så stiger garantipensionen. Men också att frikoppla garantipensionen ifrån den så kallade bromsen. Så att blir det lite sämre tider så kan det drabba alla pensionärer utan garantipensionärer. Jag kan väl få nämna att jag häromdagen tog fram de nya pensionärerna, de som gick i pension i fjol, 2013. Det är ungefär 130 000 människor. Utav de som har då full garantipension, det som vi nu talar om som den lägsta nivån, det är ett par tusen människor. Alltså en på 70 kanske av de nya pensionärerna. Så att det är ju framförallt som du säger, Annika, det är förstås äldre kvinnor i vanliga fall. Mm. Och ska vi komma ihåg att garantipensionärer behöver inte vara fattigpensionärer. Vi kan inte sätta likhetstecken. För att du kan ju ha jobbat och tjänat pengar och lagt undan på annat sätt än genom att ta ut det i form av lön som sen ger pensionsrätt. De här äldre kvinnorna vi oftast pratar om, ja, hur sannolikt är det att de har gjort det? Nej, de har inte gjort det. Men om vi säger att det är många som ska ha hela eller delar
av garantipensionen framöver. Vi talar om att hälften av alla kvinnor kommer ha någon del av sin pension från garantipensionssystemet. Så är det ju inte alla gånger kvinnor som inte har några tillgångar heller, utan du kan ha varit hemmafru med en välbärgad man och så får du garantipension även om du inte tjänat ett öre under livet. Du får garantipension, men du har ju tillgångar antagligen. För pensionsåldersutredningen noterade 2012 att hälften av alla kvinnor som gick i pension då skulle få garantipension. Del av garantipension. Det kan vara en liten bit också. Men är inte det ändå chockerande? Nej, det följer nog... Vi talar om små... Alltså det är 58 000 kronor netto. Ja, de som har full... Och då återigen alltså, och det ligger ändå under EU:s fattigdomsgräns. Men här är nu måste jag stoppa. För att till den här låga garantipensionen så kommer ju att du har hjälp med bostadskostnaden upp till ungefär 5 000 kronor netto. Så lägger man på beskattade pengar motsvarande 5 000 kronor netto, då kommer du definitivt inte under fattigdomsgränsen. Dessutom är det över 6 000. Det kanske är nu till och med. Och det gör ju att egentligen så är det inte så fattigt som man vill ge sken om när man tittar enbart på pensionen. Därför att du har det här bostadstillägget som nästan alla får. Så ingen av er tycker att det här är ett problem? Jag säger att det finns problem, men jag tror inte att det är så stort och generellt som man vill göra gällande. Och jag tror att man kanske då ska titta på just de som verkligen har det svårt. Jag är till exempel upprörd över att ingen i valrörelsen, ingen parti, man är så rädd om sina kommunalpolitiker, tar upp frågan om den här utredningen Socialstyrelsen kommer i början av sommaren, som visar på taxor från sköraste äldre ute i kommuner och landsting. Alltså man kan ta för en matlåda, plastlåda som kommer hemskickad, 105 kronor plus transport av någon som har ingenting nästan. Sen har man ett sån här fribelopp då, så att man ska inte behöva betala, man ska ha så mycket kronor kvar. Men då finns det kommuner som även naggar fribeloppet genom att säga att av de pengarna ska du betala ditt hemalarm och liknande. Så de sköraste äldre som har behov av stora insatser från kommuner och landsting, de är otroligt utsatta för mycket konstiga prissättningar. Och där har kommunerna nästan egna prissättningar. Men ingen rör den frågan. Så vad du säger, om jag förstår dig rätt, är att vi har ett problem med fattigdom hos pensionärer. Och det görs väldigt lätt direkt till en fråga om pensionen, men man precis. Måste se på man det måste mycket titta bredare. På utgiftssidan också. Och se att den blir rättvis och rimlig. Och idag är den inte det. Om jag fick tillägga någonting så är det som jag väl skulle lyfta fram om jag var aktiv politiker. Nu är jag bara valarbetare. Men så är det väl då tandvårdskostnaderna. Man borde göra någonting åt tandvårdssystemet i Sverige. Jag är ju mycket för den svenska välfärdsstaten och socialförsäkringar och bra sjukvård och skola och allt det där. Men tandvården har vi ju släppt iväg kostnaderna. Och det drabbar ju bland annat... De äldre, precis. Jag är även yngre. Men om vi nu pratar äldre så är jag håller helt med det. Hur ska man då se på... Ni tycker kanske inte man ska prata om fattigpensionärer, och i alla fall det är inte så stort problem som vi tror. Men det är ändå ett kvinnligt problem i väldigt hög grad. Hur ska man se på det? Ska man se på att det finns någonting i pensionssystemet som, gud förbjuder, inte skulle vara perfekt och behöver korrigeras? Eller ska man se det som att pensionssystemet är rättvist men att det speglar en ojämställd arbetsmarknad? Det senare. Det senare. Jag kan ändå lägga till då att en av våra huvuduppgifter när vi satt de här representanterna för de här från början 7 partier, men sen var det 2 som inte ville vara med, så det blev då de här 5 partierna som representerade, som jag nämnde, kanske 85% utav väljarna den gången. När vi gjorde hela den där genomgången så var ju en av uppgifterna att se till att pensionerna för kvinnor blev någorlunda hyggliga i framtiden. Vi räknade inte med att vi kunde låta pensionssystemet göra om hela Sverige, så att säga, utan det är klart att pensionerna hänger samman med hur man har arbetat och massor med andra saker. Men vi har ju åtminstone 3 tunga saker som gynnar kvinnor i systemet. Det ena är förstås själva garantipensionen på så där 16 miljarder och sånt. Sen har vi då frågan om... Ja, då kan du säga 16 miljarder låter jättemycket. Jag ska säga... För den som fyller 65 är ett belopp motsvarande 3 miljoner ungefär för resten av livet. Är det så mycket? Ja. Men i alla fall, där är det massor med pengar. Sen har vi ju då bostadstillägget på 8 miljarder som i huvudsak också går till kvinnor. Och sen införde vi barnåren som ju än så länge som världen ser ut i huvudsak går till kvinnor. Så det är ungefär 30 miljarder, jag kanske har glömt något. Ja, du har glömt.
möjligheten att överlåta premiepension mellan makar. Det var ju Kristdemokraternas del i det hela, och det var ju just för att kunna jämna ut pensioner. Men räcker det här, Annika? Jag tror att det är fel ändå att börja om man ska börja och lösa jämställdhetsfrågorna i pensionen. Mm. För det är så väldigt mycket i efterhand. Ja, det är, definitionsmässigt. Jag skulle ju önska att vi fick mycket mer folkbildning tidigt i livet kring vad pensionen är. Det är inte fondval, utan det är vägval i livet. Att det låg på varenda barnavårdscentral, ingick i allt innan man får barn, innan man gifter sig, innan man går ut på arbetsmarknaden. Vad är det för vägval vi pratar om då? Jag pratar om att jobba hos någon som har tjänstepension. Tjänstepensionen blir allt viktigare. Och det är för många kan det vara halva pensionen. Hälften är den allmänna pension som ni har kommit överens om. Hälften är det som är på arbetsmarknaden. Det kan vara att välja hur man fördelar ansvaret för hem och barn. Fördelar man det ojämlikt så är det svårt att jobba och få en bra pension. Det handlar då om föräldraförsäkringen. Att den kör idag in i gamla invanda spår ganska mycket. Och sen så handlar det också om att senare i livet inte falla undan när kommunen har ont om pengar, att man ska hjälpa till att ta hand om anhöriga, ofta äldre föräldrar eller svärföräldrar och sånt. Och sluta. Det är alltså 150 000 människor, i huvudsak kvinnor, jobbar mindre eller inte alls för att täcka upp brister i vården. Mm. Och där måste vi hjälpa kvinnorna bli tuffare så att de håller kvar vid sina jobb, så de får bra pensioner. Och kanske också investera mer i vården så att den håller. Ja, precis. För betalar de skatt så finns det mer pengar till vården istället. Men den väg vi är inne på nu, att vi drar ner på vården och ställer krav på att kvinnor lämnar arbetsmarknaden för att göra obetalt arbete, det är en mycket farlig väg. Mm. Hur ska man... Skulle man kunna tänka sig en lösning lik de som finns i USA och Kanada, där man kan dela lika på de pensionsrätter, alltså inom ett par, inom ett gift par, på de pensionsrätter som tjänas in under tiden man är gifta eller sammanboende? Vad tror du om det förslaget? På? Ja, jag är för det. Men... Du är för det? Varför? Jag kommer inte. Jag fick igenom tillsammans med inte minst Kristdemokraterna då, ett par saker i systemet som skulle gå till hållet. Det ena var ju möjligheten att frivilligt fördela premiepensionen. Jag hade väl hellre sett att det var mer obligatorium utav det där. Och det andra var att vi såg till då att vid skilsmässa så kom privata pensionsförsäkringar som tidigare varit enskild egendom. I det nya systemet har det då blivit gemensam egendom. Så att jag skulle gärna se att man kunde göra det och dela det på samma vis som man... Ja, bor man ihop resten av livet så är det inga problem. Man lever ju på samma standard oavsett vem som tjänar in det, så att säga. Men framförallt vid skilsmässor och framförallt efter långa äktenskap så har jag ju tyckt att det blir ganska orättvist om... I vanliga fall kan då kan dra iväg med sina pensionsrättigheter medan man måste dela villan och porslinet rakt av, så att säga. Så att jag skulle vilja göra en ändring på det. Och det har ju Folkpartiet nyligen föreslagit att man ska göra en utredning om, och väl fått med sig allianspartierna att man kan titta på det. Det finns en hel del praktiska problem, men nu svarar jag på värderingarna, så att säga. Jag tycker inte att det är rätt ända att börja. Jag tycker att så fall skulle det gälla dagens kvinnor, ja, då skulle det vara en konfiskation helt enkelt, som... Ja, nu ska jag ha massa argument, men jag kan säga, dels tycker jag att det är djupt konservativt. För det bygger på kärnfamiljen. Ja, precis. Och det är det här sydeuropeiska katolska familjebegreppet som vi har släppt i flesta fall i Norden. Så att det är, ja. Men sen så är det inte praktiskt möjligt. För det första så är det arbetsgivaren som äger tjänstepensionen. Den är alltså en... Den kan man inte bestämma över som giftorätt. För det andra är de i flesta fall i den här åldersgruppen förmånsbestämda. Det vill säga beloppet som utfaller har att göra med lönens slut i livet. Det går alltså inte att räkna och dela. För det finns inte, det finns en förmån, men det finns inga kapital. Så det går inte praktiskt. Och för det tredje så är det här kollektivavtalsstyrt till största delen, det vill säga den överenskommelse med arbetsmarknadsparter. Vi avstår lite vinst, vi avstår lite lön och vi skapar en trygghet som man har en hyfsat standard senare i livet. Då skulle man alltså behöva riva upp kollektivavtalen, ändra något i dem och ändra förutsättningarna i dem. Och det tror inte jag arbetsmarknadsparter alls blir särskilt glada över. Och sen så i de fall det inte är det så är det ju ofta en del av ett paket. Där man alltså har då för en hög direktör ett
sådär. Då tycker jag i den förhandlingen får man väl se till att redan från början ge henne då, om hon nu ska vara representationshustru, någon form av pension. Va? Men det är en sak som får ske mellan direktörer och styrelser och sånt. Så att hela långa raden, för det första, det är inte genomförbart. För det andra är det djupt konservativt. Är det djupt däremot konservativt? Kan vi fundera på om vi ska gå ett steg längre istället. Det här med giftorättsgods. Om det egentligen är så att man ska dela. Att man kanske ska från början bestämma. Ja, vi delar allt. Eller ja, det är var och ens. Men idag ser ju jag att kvinnor tror att man delar allt. Men det är oerhört lätt att plocka undan saker via en skilsmässa ändå. Det finns massa tricks. Förr var privata pensionsförsäkringen, där håller jag med om. Den är bra att den är med. Det är bra. Om allt ska delas. Okay. Eller så går vi åt andra hållet. Och så bestämmer man, alltså har inte äktenskapsförord, utan skilt från början. Och så bestämmer man om man vill aktivt dela eller inte. Är det här djupt konservativt och gud bevare oss katolskt? Nej, det är det förstås inte. I så fall hade väl inte jag och det parti som är med lagt fram tankegångarna. Men det är bra att vi är överens om de enskilda privata pensionerna. Så länge vi har den giftorättslagstiftning som vi har. Ja, just det. Och den tror jag inte det finns något svenskt polisparti som vill ändra på. Så det är inte så aktuellt om man säger så. Utan det vi har gjort i det här fallet, eller försöker göra nu, det är ju närmast klassisk reformism. Vi försöker hjälpa de människor som nu drabbas. Det är alldeles utmärkt att Annika tänker på framtiden och att vi ska få mycket mer av jämställdhet. Det är vi bägge två i hög grad för. Men frågan är, vad gör man de närmaste 10-20 åren för de människor? Men ska ni riva upp de avtal som har tecknats privata på arbetsmarknaden? Vi får väl se vilka... Alltså, rent praktiskt fattar inte jag hur det här ska gå till. Det är ju hur rent juridiskt som, och en av de, med tanke på arbetsmarknadens parter. En av flera av Annikas invändningar då, som ju var i Dagens Industri för ett tag sedan, är ju av den här tekniska arten. En av dem handlade, och så diskuterade vi då pensionsarbetsgruppen frågan om hur man gör med förmånsbestämda pensioner. Och det ansågs ju väldigt knepigt, och sen kommer vi fram till den här lösningen att man frivilligt kan dela premiepensionen, för längre kom vi inte den gången. 10 år senare så har man i Sveriges riksdag fattat beslut om att överföra pensionsrättigheter till EU för EU-tjänstemän, så även de som är förmånsbestämda. Så att omöjligt verkar det ju inte vara på den punkten. Talar vi EU-tjänstemännens pensionspaket så kan vi gå in i detaljer där väldigt mycket. De har 3 veckors föräldraledighet, de har hustrutillägg, de har gjort en konstruktion som... Om du framhåller EU-tjänstemännens pensionsavtal, att det var möjligt. Men de är extrema, välavlönad, liten grupp som jobbar i 2 byggnader. Alltså, det är inte så det ska se ut, tycker jag. Jag bara noterar att ni fick inte med det i allians. Det är 2 väldigt stora byggnader. Jo, 2 väldigt stora byggnader. Det är en väldigt liten privilegierad grupp i det stora hela. Men det var tydligt som ett argument. Jag sa att det var möjligt. Jag skulle nog vilja fråga både Svenskt Näringslivs vd och LO-ordförande om de tycker att EU-tjänstemännens pensionsavtal är en förebild. Men... ni fick inte med er i valmanifestet i Alliansen. Där svänger ni plötsligt och går från att det här var tjänstepensionen som skulle delas till att prata om att dela den allmänna pensionen. Och den här svängningen undrar jag, varför gjorde ni plötsligt val? Hur tänkte ni när Alliansen kom överens om den svängningen? Det är, så vitt jag vet, ingen svängning. Utan det som, Folkpartiet tog fram från början, det var ju att man skulle ha tjänstepension och allmän pension. Ja, det var bara tjänstepension i det utspelet. Det är möjligen som refereras i tidningarna, men jag har ju sett dokument. Så att bägge de sakerna var med. Och det är klart att Folkpartiet har drivit att bägge ska vara med även sen. Men är man flera så får man inte alltid som man vill. Men helt plötsligt så ska det alltså vara att man gifter sig till bättre pension. Och vi har ju också kvinnor som är frånskilda sen innan. Ja. Och det är de som har sämst pension, det vet vi av statistik. De har sämre än änkor och singlar. Och de här vi pratar om nu kommer att få det om du men får alltså som det du har ju att göra med jag blir så upprörd. Jag tycker att vi ska inte gifta oss till pensioner. Det är ett stort steg tillbaka. Och vi vill slå vakt om de människor titta bara, hur skulle det se ut på match.com, va? Man 62, jag har så mycket tjänstepension. Jag menar, det är ju högvilt. Tror du att folk skulle dejta på det sättet? Alltså, det är ju så. Men se ju undersökningen. Luna Storm gjorde bland tonåringar för 10 år sedan. Var femte tonårstjej räknade med att gifta sig till sina pengar.
Ja, det är ju djupt skrämmande, det måste vi göra. Ja. Alltså titta på vad som hela trenderna i tv-program, i tidningar och annat, så är det så djupt rotat fortfarande. Men hur ska man då få kvinnor att ta ansvar för sin egen ekonomi och sina egna pensioner? Att man ska folkbilda kring det. Att man ska få tjejer att förstå att matte är ett roligt ämne. Bara attityden till kvinnor och matematik, kvinnor och pengar. Alltså, man ska ta det som en självklarhet. Sen pratade vi innan här om helt andra saker. Men jag tycker ju fortfarande att man ska skilja på äktenskap och bröllop. Det vill säga att vi ska ha en civilrättslig akt. Där man... På vilket sätt hjälper det pensionerna? Jo, därför att då ska du sätta dig in i vad det är. Vad har ni gemensamt? Varför fungerar det? Skiljer ni er? Skiljer ekonomin från romantiken? Ja. Förstår. Där måste man göra något. För idag har vi alldeles för mycket fokus på bröllopet. Och alldeles för lite på vad äktenskapet innebär ekonomiskt och juridiskt. Håller du med det? Ja, jag har personligen inget emot att man ska skilja på dem i den meningen att man i ett land där man inte har statskyrka längre har obligatoriskt... Samtidigt drog vi slutsatsen förra gången att om det nu är så att det stora flertalet människor vill gifta sig i kyrkan, ska vi tvinga man göra det på två ställen? Ja, vi tyckte det var för byråkratiskt helt enkelt. Men du har ju olika punkter i livet där du riskerar att göra val som sen innebär en väldigt låg pension. Och jag tycker att där måste man göra alla medvetna om att det som kanske känns som ett enkelt vägval kanske är ett fatalt. Och det finns någonting, vi ser ju hur det här vägvalen redan kostar kvinnorna väldigt mycket i hälsa. Alltså 35-åriga småbarnsmammorna är de mest sjukskrivna vi har. Och ofta som av psykisk och social. Ja visst, är man sjukskriven långa perioder? Kan man inte ta vissa jobb? Kan man inte gå vidare? Men nu pratar du väldigt mycket om kvinnors eget ansvar och det håller jag med om. Men samhället då? Vad kan samhället göra? Samhället ska framför allt ställa krav på bra arbetsmiljö, att det finns resurser så kvinnor inte tvingas bort från jobben, rätten till heltid. Alla sådana förutsättningar måste bli mycket tuffare. Så att det inte ska vara sådana problem på arbetsmarknaden som vi ser. Och framförallt att kvinnor slits ner mycket mer än män. Jag har tittat på det här med arbetsskador. När det gäller arbetsskador, män gör man ju oerhört mycket på fabrikerna. Det är ju lätta jobb idag. Men alltså, vården är ju fortfarande oerhört tungt jobb. Där kan man sätta in mycket. Mycket av det där är ju överens om, vi vet ju sen förut också. Men frågan är väl då, som sagt, var de befintliga människor, kvinnor kanske i 55-65 års åldern, är inte hjälpta av detta. Utan man får bestämma sig om man vill göra någonting åt eller inte. Vi har föreslagit att man ska göra någonting åt det. Så då menar väl Annika att då sätter det en norm för yngre kvinnor som sen påverkar oss. Det tror inte jag. Du tror inte det? Nej. Det tror jag tyvärr. Och jag ser ju också att de kvinnor som idag går i pension, de är som privatekonomen på SE-banken Jens Magnusson påpekade en gång, att det är kvinnor som gick ut på arbetsmarknaden samtidigt som grupp 8 bildades. Man har haft den här informationen, man har vetat om det. Men det är ju också så att man måste stå på sig lite. Min mamma som född 23, hon har alltid jobbat trots att det var väldigt omodernt. Och ofta möttes av förakt från hemmafruarna. Varför inte hon var en riktig kvinna som också var hemmafru på 60-talet. Hon har idag en bra pension. Men ett antal har inte den. Avslutningsvis, den fråga som det kanske pratas mest om som är pensionsrelaterad i valrörelsen är den så kallade pensionärsskatten. Som det då. Men är det den viktigaste pensionsrelaterade frågan att prata om i den här valrörelsen? Eller vad tycker ni? Jag skulle nog säga att eftersom det är en fjärdedel av valmanskåren är så kallade pensionärer, så förstår jag varför man vill locka med detta. Men vad man talar alldeles för tyst om, det är ju att sjuka och arbetslösa betalar ännu högre skatt. Och det tycker jag är djupt skamligt, att man inte tar upp den delen av beskattning på inkomster. Än pensionärerna eller precis. Men de har inte starka lobbygrupper. Jag tycker pensionärerna och pensionärsorganisationerna har en poäng på den här punkten. Det är utomordentligt svårt att förklara och till och med att försvara att man med en lön som är lika hög som en pension så betalar man mindre. 2003 så införde vi samma skatteregler för löner och pensioner efter tidigare haft åt andra hållet, om man säger så. Så jag tycker att man så fort man orkar och hinner under nästa mandatperiod ska jämna ut det där. Sen har du rätt i att man borde också diskutera hur det är med socialförsäkringarna och skatteregler i övrigt. Men 2003 hade du en stor skillnad som man sällan tar upp i diskussionen. Och då att du hade avdragsmöjligheter i deklarationen för de kostnader du hade för att jobba.
Du kunde dra av mycket mer för resor och omkostnader och så. Och på det viset sänka skatten på arbetsinkomster. Ja. Frågan är om inte vi behöver nu en ordentlig ny skattereform, åtminstone på inkomstsidan. Så vi har lika skatt för allt, men avdragsmöjlighet för de kostnader som det innebär att ändå behöva ha ett helt månadskort för att åka till jobbet. Vara med i fack och a-kassa. Äta luncher ute om det inte går att ordna på annat sätt. Arbetskläder och så vidare. Idag så de som jobbar i hemtjänster får ju stå för sina kläder själva. De kan inte dra av någonting för det. Det är dyrt att ha ett jobb. Annika har mycket stor poäng i detta, tycker jag. Ja. Och det skulle ju inte vara det minsta problem att förklara för pensionärer. Nej, jag tror att det, vi vänder på det. Kommer ni hjälpa de här som har det allra sämst? Ja, jag håller nu på. Jag ska börja skriva en ny bok om hur man ska ta ut pensionen på bästa sätt. För där ser jag att det finns många fällor också som ofta kvinnor går i. Att man faktiskt är rädd om de kronor man slitit ihop och får ut mesta möjliga av dem. Och att man inte, jag skulle ju egentligen, om jag fick bestämma alldeles själv, inte tillåta att man kunde ta ut tjänstepensioner och privata pensionsförsäkringar på kortare än livstid. Ja, åtminstone inte på så kort tid som 5 år. Jag håller med där. Men kanske inte livstid, men inte 5 år. Tack så mycket. Det kommer bli mer diskussioner om pensionssystemet, säkert både här och under nästa mandatperiod. Ni har tittat på Veckomagasinet och vi ses snart igen. Det var en bra och livlig diskussion. Vi ska nu börja se ut som vi kommer.